Du har suttit i fullmäktige nu en period. Varför ville du bli politiker? Ja, det är en svår fråga. Alltså, dels är det att naturligtvis att jag vill vara med och påverka mitt samhälle, min egen omgivning på något sätt. Men sen finns det en massa andra motiv. Det är liksom en fin hobby, va? Att gå och spela bingo, det är inte fint, va? Det är liksom, däremot att sitta i sammanträde, att ha kommunalt förtroendeuppdrag, det är liksom, ja, det är status på något sätt. Är det en fråga om makt, tror du? För min del var det inte en fråga om makt. Och jag tror för majoriteten av de som håller på med politik så är det inte makten i sig som är det väsentliga. Jo, det tror jag. Därför att det är ett av de få sätt som vi har alltså, i samhället att vara med och bestämma. Många människor har ett arbete som inte ger särskilt stora möjligheter för att tycka om arbetssituationen och påverka sin egen arbetssituation. Dessutom så, för mig personligen, så kan jag uttrycka aggressioner i politiska sammanhang. Jag kan alltså på ett föreningsmöte ställa mig och skälla ner exempelvis en partiledare i ett annat parti och få applåder, och så blir jag invald någonstans. Det var ju mycket hans behov liksom, och vad han ville göra. Alltså man tänker på hur min pappa var, så tyckte han ju om att bestämma saker. Och det var alltid hans ord som gällde, så på något sätt så kändes det naturligt att han valde politiken. Vi jobbade ju länge tillsammans. Han var ju bra på att lära sig folk på sin sida. Minns du den där kommunsammanslagningen? Han hade ju ett uttryck då, gör kommunen stor igen. Och det var många som tyckte det lät bra. Jag tror inte bara att det är så att politiker har svårt att hinna med att nå väljarna. Jag tror också att man många gånger är rädd för väljarna. Det är för att man vet inte vad man ska prata med dem om. Man är van att umgås i sin egen lilla begränsade krets och prata om politik på ett väldigt initierat sätt. Det är som ett litet innegäng på något sätt som ibland tror jag har svårt att våga gå ut vi gömmer oss i sammanträdesrummen. Han var inte så mycket för papper och sådant. En middag tog i hand, då löste sig det mesta. Pappa var ju ganska populär så. Jag tror det är mycket med att han kunde vara ganska rolig och rak på sak. Jag tror att det är det som folk gillade. Sen kunde det ju bli lite fel ibland, men han kom undan med det på något sätt. På den tiden alla visste ju vem man var, och det var ju även så han fick ett brett folkligt stöd då, för att han var ett folkets man. Han skulle skaka hand och han gjorde sig bra i tal och ja. De små frågorna, detaljerna i mitt eget bostadsområde, det känner jag ju väl till. Problem om det biltrafiken bullrar utanför en korvkiosk exempelvis. Det kan jag väldigt lätt ta ställning till. Men hur vi i kommunen ska minska trafikbullret exempelvis, det har jag mycket svårare att sätta mig in i, och då är det lätt att man gräver ner sig i detaljer. Ja, men alltså egentligen hade ju pappa inga förkunskaper så. Han halkade väl mer in på ett bananskal liksom. Han var ju inte alltid så påläst, men ja, ibland fick jag ju faktiskt påpeka för honom om det skett vad det stod politiskt. De stora frågorna, de orkar vi liksom inte greppa, de glider vi över. Sen är vi människor vi också, va? Då säger nu att det börjar en landskamp i fotboll klockan 10. Då vill vi hem och hinna se den landskampen i fotboll klockan 10. Och då försöker vi liksom raska över ärendena så fort som möjligt. Och då är det enklare att liksom tycka ungefär som hälsovårdsbyrå eller som förvaltningen tycker, än att ta en egen ståndpunkt. Och det blir ofta, kan det bli irriterad stämning vid sammanträdesbordet om det går partipolitik för mycket i frågor.
Ja, men du vet, efter jobbet så var han trött och kanske skulle kolla på nyheterna eller fotboll. Han var ju inte hemma så mycket. Jag känner det själv hur uppdragen liksom ökar med kvadraten just när det gäller tid. Men som det är nu tror jag att det är ohållbart så som situationen är. Därför att det är ju ständiga konflikter just mellan familjeliv och samhällsengagemang. Ja, alltså så småningom så fick väl mamma nog. Så de skilde sig och mamma flyttade över, eller vi flyttade ner till Skåne som mamma är född här nere. Ja, men det var ju dels det med tunneln då. Det höll ju på att sänka hela kommunen och hela partiet och det blev ju alldeles för dyrt. Han kunde liksom inte ta ett nej. Och ett jäkla behör kunde han ha. Han fick ju faktiskt en del kritik då från partiet då. Nej, jag minns honom som en skojig farbror liksom. Ja, vi träffade honom inte jätteofta. Men när man väl träffade honom så var han väldigt engagerad och skojade med oss och sådär. Trots alla hans fabläser och sådär så fortsatte han som ordförande i kommunstyrelsen då. Ganska många år. Han fick ju alltid folkets röster. Jag tror att han tyckte om att träffa människor och prata med människor. Ja, prata med folket liksom. Det kändes som att det var hans grej. Sen tror jag också han tyckte om hela sammanhanget i kommunpolitiken och ha en post och ett arbetslag och ja, känna att han gjorde någon slags skillnad. Han kom ju från en rätt enkel bakgrund. Svårigheten är att nå så att säga vanliga människor och få deras synpunkter. Och det är klart de är många gånger ointresserade av politik och det förstår jag att de är. Det är för att man aldrig själv, man har liksom aldrig sett en politiker. Det man hör talas om det är alltså kommunalråd och sådana där som liksom alltid har det rätta svaret. Va? Jag menar när hörde man senast talas om en politiker som sa exempelvis att i den här frågan har jag ändrat mig eller då tyckte jag så men nu tycker jag så här eller jag var inte tillräckligt insatt i frågan eller jag visste inte vad det var frågan om eller jag sa fel eller sådana där saker utan de framstår hela tiden som fantomen på något sätt som redan 1928 hade den rätta inställningen i en fråga. Intervjuaren och han ville vi skulle stanna kvar efteråt, kommer jag ihåg, men jag drog hem.